Här med Folkpartiets ledare Jan Björklund. Du är ju här och gör goda våfflor till oss idag. Det doftar väldigt gott. Om de blir goda vet vi ja, inte. Ja, jag har hört du har fräst till lite våfflänet i alla fall. Så jag förstår att du är på gång. Men vi ska också prata om något som du inte har pratat offentligt om tidigare. Det är din och din hustrus Anette kamp om att få barn. Mm. Varför känner du att du är redo att prata om det här nu? Ja, nu är det ju rätt odramatiskt. Vi har två fantastiska pojkar som vi har adopterat och så. Men då var det ju väldigt jobbigt. Vi träffades 25-årsåldern, vi gifte oss i 30-årsåldern och under 10 års tid så kämpade vi för att få barn men fick inga. Ja, dels så hoppas man och vi prövade det här IVF och det funkade inte heller då. Och så alla ens kamrater får barn och när man träffas socialt så pratar alla om barnen naturligtvis. Mm, och man gläds med dem men samtidigt så känner man en väldigt tomhet själv. Mm. Så det var efter 10 år så i 40-årsåldern då så kom vi fram till att vi ville adoptera och vi fick två fantastiska pojkar. Mm. Men hur påverkade det era relation hela den här, det är ju ändå 10 år som ni försöker få barn på naturlig väg. Hur påverkas relationen? Ja, naturlig väg och sen IVF då. Men det är liksom i början var det ju inget, men i 30-årsåldern och 32 och 33. Men sen går den här biologiska klockan och det blir ju jobbigare. Såklart blir det. Det blir stora förväntningar på runt till exempel en IVF-försök och så blir det en besvikelse. Och det är upp och ner i humöret. Så att det blir jobbigt, såklart. Mm. Och då bestämde ni er för adoption. Hur såg den resan ut att ta det beslutet till att adoptera? Ja, det tog ju något år innan vi först nämnde ordet adoption tills vi kom fram till att vi skulle göra det. Då var vi ju i 40-årsåldern. Och sen är det ju en lång process med myndigheter och allt vad det var. Men då hade vi bestämt oss att vi ville göra detta. Och så småningom då så fick vi då ett besked att det fanns en liten pojke, en bebis i Sydkorea som väntade på oss. Hur var det den dagen ni fick det beskedet? Hur såg det ut? Ja, det var ju helt otroligt. De ringde liksom. Var du på jobbet eller? Ja, det var på sommar så vi var faktiskt på semester. Vi visste ju att det kanske skulle komma men det kunde komma nu eller om ett halvår. Och plötsligt ringer någon och säger det finns en bebis som väntar. Kan ni åka imorgon till Seoul? Ja. Vi kunde kanske inte åka just dagen efter men vi la ju allt annat naturligtvis. Så åkte jag. Och det är ju väldigt det här att få, det blir ju väldigt overkligt att få ett adoptivbarn. Man är ju vi var ju i Seoul en vecka men och först är man är ju där som turist ett antal dagar bara går och väntar då. Och sen plötsligt klockan 3 en eftermiddag så har man en bebis på sängen. Och jag minns det där hur jag hade gått och funderat på hur länge dröjer det innan jag betraktar den bebisen som min eller hur vi anser att det är våran, hur snabbt går anknytningen. Men det gick ju omedelbart därför man inser att det finns den här lilla bebisen. Det finns ingen annan som tar hand om den här lilla bebisen. Det är vår och anknytningen skedde liksom. Det har naturen sett till på något sätt att man kände det omedelbart att det här är vår. Det där är en bild på, är det på Jesper där? Ja, de är ju väldigt lika varandra som bebisar, men jag ser ju att jag ser väldigt ung ut, så det måste vara Jesper. Ja, jag drog den slutsatsen ja, också. Det är Jesper. Ja, just det. Jo, det är Jesper. Men du, hur går det till? De kommer alltså till hotellet och lämnar... Ja, vi var väl hämta bebisen då, men så sätter man sig i en taxi och så plötsligt så är man på hotellet och så, vad gör vi nu? Liksom. Ja, fick vi gå ut på stan och köpa någon napp och så vidare. Då. Och när kände du att det här är mitt barn? Ja, omedelbart faktiskt. Det var ju det jag hade gått och funderat på så länge. Men det var just det. Och det beror ju på då att den där bebisen ligger där och skriker på sängen. Och det finns ju ingen annan som... Det hänger på oss att den där bebisen klarar sig. Så det är en anknytning som skedde omedelbart faktiskt. Och hur var det sen att komma hem till Sverige? Hur gammal var Jesper där? Ja, han var 3 månader. På den bilden var ju lite äldre. Ja, men vi hämtade dem när de var 3 månader. Ja, så de var ju väldigt, väldigt små. Och det är ju såklart en fördel vid en adoption. Ju yngre, desto lättare med allt med anknytning och sånt där. Sen när vi var hämta... Sen har ju Jesper en lillebror då, Gustav. Då var ju Jesper med i Sydkorea. Då var han nästan 4. Ja, han var 4,5. 4,5. Ja, Och då minns jag när vi var i Sydkorea så frågade han... Ja, jag blev nästan... Men då frågade han... pappa och mamma, ska ni byta ut mig nu?
Då hade han gått och funderat på det ett bra tag, och det hade ju inte vi förstått, utan han hade trott när vi nu skulle åka. Han förstod ju då att han var adopterad, även om man kanske inte förstår riktigt innebörden i det. Men, och från Sydkorea, så skulle vi åka till Sydkorea igen och så skulle vi hämta en lillebror, och då hade han gått och trott att, eller fasat för det. Och så, och vi, man, det, ja, det, jag blir fortfarande ledsen. Ja, jag förstår det. Det måste ju ha känts i hjärtat. Ja. Vad sa ni? Men det är klart det inte är så. Nu ska vi åka hem med lillebror. Och sen är det, men det är klart, för Jesper och Gustav, så det här att vara adopterad, det är ju ingen skillnad mot hur andra barn, biologiska barn, växer upp eller någonting, utan det är ju mera för omgivningen som betraktar dem. Alla kan ju se när man ser på mig och Anette och barnen att det här är ju inte våra biologiska barn, det syns ju direkt. Och så, men för dem och för oss så är ju det är ju som... Ni som vilken familj, ja, det föreställer jag mig att det är precis likadant. Men omgivningen betraktar det i alla fall i början på ett annat sätt, och man ser att det är en adoption. Vad tyckte Jesper om att få ett syskon, Gustav? Ja, men då är det ju som, då gissar jag att det är som nästan alla, man får småsyskon, att efter ett tag så frågar Jesper, det var ju jättekul det här att åka med flygplan och hämta lillebror, men ska han bo här hos oss nu? Eller? Ja. Har vi inte lånat färdigt honom klart? Är det uppmärksamheten går till den lille? Jo, men så är det. Men nu funkar det bra. Alldeles utmärkt. Han är, och åldersskillnaden, nästan 4 år, den är så pass stor så att storebror, alltså är den för liten där så kan det bli väldigt mycket bråk. Nu han är väldigt snäll mot sin lillebror. Ja, titta, där är hela familjen. Just det. Ja. Pratade ni tidigt om adoption hemma? Och berättade var de kom ifrån och deras rötter? Det måste man ju göra. Alltså, jag hade ju aldrig tänkt på det här innan. Men när vi skulle adoptera så fick vi ju tala med personer som hade gjort det själva och sådana som var experter på det. Och så. Man måste ju berätta detta. Därför att jag minns en gång vi var på ett semester. Jesper var bara 2-3 år. Mm. Och så ropar Jesper på mamma, på Anette. Och då är det ett annat barn som ropar till Jesper, men det där är inte din riktiga mamma. Och de menar ju inget illa med det, men det är klart att då hade deras föräldrar berättat för sina barn att Jesper är adopterad på något sätt. Och det går ju inte att Jesper, eller ett barn som är adopterat, måste ju få reda på det av oss, inte av någon annan. Och det betyder att man måste börja berätta det här innan de förstår, innan de kan prata nästan, så måste man börja. Och vi pekade på jordgloben hemma, Korea och sånt där. Och de har en liten koreansk flagga på rummet, som det här är Korea. Så sen är det ingen till Korea, det är ingenting som de speciellt, men de vet om att de är adopterade, vi har pratat om det hela tiden, men det blir liksom, ja, det är det som... Frågar de något? Märker du att de funderar över sina rötter? Nej, inte speciellt mycket, men... Det kan ju komma Och då så säger ju många att när de blir lite äldre, kanske lite övre tonåren och så är det många som blir nyfikna. På ett ungefär samma sätt som vi andra kan bli intresserade av släktforskning, att vad är mina rötter och sånt på det sättet. Och så att det är väl fullt möjligt att vi när de blir lite större åker till Korea och tittar på landet och så. Men, finns det möjligheter för dem att ta reda på vad de har för biologiska rötter? Ja, den möjligheten finns. Men då är det ju ofta så att den kvinna som en gång adopterade bort barnen i Korea, ofta därför att det är en väldigt skam att bli med barn utan att vara gift. De väldigt unga mödrar har det varit i deras fall. Och då kan det vara så att den kvinnan har ju nu gått vidare i livet och lever kanske med en ny familj, och de vet inte alls om att det finns några andra barn någon annanstans. Så det är inte bara att söka upp dem här. Utan då får man gå via en adoptionsorganisation. Ah. Så att identiteten finns ju i något register så man kan ta reda på det. Men det kan vara enormt känsligt för den biologiska mamman som en gång adopterade bort barnen. Den här resan som ni har gjort, det är ju en lång resa. Det är säkert många som är i liknande situation som ni har gått igenom. Vad har du för råd att ge till dem? Ja, jag har ju bara min erfarenhet att utgå från, men vi har ju från att vi bestämde oss så har vi ju bara en positiv erfarenhet av detta. Det är två fantastiska pojkar och vi hoppas att de är lyckliga, vi är lyckliga.
Så det, när man väl är man i den situationen så är det ingenting man ska tveka inför. Man ska fundera mycket naturligtvis, men det, man ska våga fatta beslutet. Mm. Hur ser du på framtiden? Oroar du någonting runt de här nya främlingsfientliga vindarna som blåser över världen och i Sverige? Och... Ja, vi har ju alltid funderat över det lite, för i och med att våra barn ser asiatiska ut så kan de som också komma att drabbas av fördomar. Det har de inte gjort. Det kan ju när man växer upp i Storstockholm så är det ju så otroligt vanligt med många olika människor från många olika utseenden och de kommer från många olika platser i världen. Så att på en mindre ort i fel omgivning så klart de kan drabbas av fördomar. Mm. Men det är inget som... Men vi har inte än, nej, absolut inte. Nej. Du, och de gillar dina våfflor? Det gör de. Det är faktiskt en favorit. De tillåts inte mamma att laga hemma. Nej. Men vem är det som lagar mat mest hemma? Ja, vi lagar väl en hel del både, mest lagar min fru. Ja. Men sen är det ju detta att på vardag, vi har rätt krävande jobb båda två. Mm. Så att när jag kommer hem så är det jag som gör det. Då är det ju snabba fix, då är det ju pasta och köttbullar och spaghetti carbonara lite så snabbt. Och sen nu till helgen så är han helt borta, så då ska vi ha grabb. Vad blir det då? Ja, nu är risken att de ser det här på TV, så det var inte meningen att de skulle veta det förr. Men då brukar det hända att vi lägger fram en filt framför TV, sätter på någon film då, och det blir ju 10-åringen som får styra vilken film. Ja. Och så låtsas vi att vi är ute på picknick i skogen och så vi dukar upp tacos där och sitter. Picknick framför TV, vad mysigt. Det låter ju som min dotters uppväxt. Vi är ju jättelika där. Tusen tack för att du delar med dig av den här berättelsen, Jan. Du ska få fortsätta och grädda dina våfflor alldeles strax. Vi ska över till Gärdet, för där händer det.